morgen alle sammen. Oi. God morgen, far og mor. Hei. Hallo. God 3. desember. Nei, 3. 23. desember. Hvor mange dager det til julaften? En. Ja. Show my face me. Hei. Hei. Hei, skal du med seg hei til kamera? Hva er dette da? Hva er dette da for noe? Hei og velkommen til en ny vlogg. Her er mitt nye tantebarn. Litt genert. Neida. Det er 23. desember, a.k.a. Lene sin bursdag, a.k.a. lille julaften. Og Lene er akkurat kommet her, men nå er hun og Marte gått på storhandling. Og jeg har fått beskjed om å dekke bordet, for jeg skal ta en liten julelunch slash frokost. Og Nora, Thea, hele familien er hjemme, og Elin kommer i kveld. Så nå, er det jul. Og se på den lille klumpen her. Hvem er dette til? Til Lenis, står det, tante Lene. Ja. Hey, I heard you got a new best friend. Yeah, it hurts a bit, I won't pretend that it doesn't matter that you're with someone else. In a way, that's how it's supposed to be. If I'm unable to make you happy, then it's for the better that you are not with me. Vi var på vei til gudstjeneste nå, men den var ute, så det droppet oss. Så da stikk oss bare hjemme. Fordi det var ute i snøen. Finn på noe koselig hjemme. Det snør jo også. Det var litt jul da, hvertfall. Så det var jo veldig deilig. Koselig. Det var drive-by. Her er gudstjenesten i år da. Det blir drive-through. Drive-in. Se her da. Det skal være snø sånn lys. Ja, det skal det. Her er sjefen i aksjon. Da er julekvelden her. Nå skal vi stille og spise mat. Tenker jeg bare legger med masse klipp, og det blir ikke en ordentlig vlogg da, men får nå se min julaften. Lene? Ja, Martin. Klar for mat? Klar for mat? Ja. Og du som etter liten ful, velsign vår mat og Gud. Amen. En ting jeg har lært, er at alle går opp på den, så det må være en som holder igjen. Sånn. Mange! Hvor er det slå-måten?
smakar det? Det där känns det god till. Jag tror klart att du gick i Sverige. Mange. God jul. Säg god jul alla. God jul. Och gott nytt år. God jul. Öppna det. Jag sätter dem uppe där. Det här är mat. Jag sätter den bara sitt på hit. Oj. Det är så roligt. Oj, kul. Kan det vara så roligt? Vad fint. Det är sängen. Lyder efter hela. Kaka. Kaka, det är tjockt. Nej, det är ett helt stövla. Varsågod. Ja. Är du spänt? Det är Pia vår. Okej, nu ska du höra. Sorry time. Jag önskar mig ett få ting i år, men en ting jag önskar mig är sån nagelkit, challa till att lägga challa. För ett par dagar sedan så fick jag en melding från mamma som låg hemma med spysjuka och var inte helt klar jag hade. Åh fan vart. Nej då. Fick jag hämta melding från Nailster. Alltså open list. Nailster. Är det spännande? Lurer på vad det är. Jag tror alla vet det. Ikke. Ikke du? Nej. Oj, oj. Det är sax. Nora. Jag gidder inte filma mig, du kan visa det på. Är det möjligt? Är det möjligt? Nora. Nej. Nya sko. Och det var lurpacke. Och så vad fina skor du fått. Ja. Åh, härligt, härligt. Oj. Var det bra? Ja. Nej. Oj, oj, oj. Nu får jag släppa dig under här. Du låter det där. Vad spottar du? Eller, så vi har det till. Ja. Julaften. Peace out. Nej, och snackas i nästa video. Ge en video en tumme upp och abonnera på kanalen. Skulle det vara det? Kanske du tar med jul.